Robin Hörnqvist, Scenklart AB. Scenklart är en eventbyrå som kännetecknas av glädje, kvalitet, struktur och fingertoppkänsla. Och jag jobbar ju då med evenemang och företagsevenemang främst. Artister också en hel del, konferensiärer och spelar musik med piano och sång. Kanske för en del känd via Äldregalan då, som jag har och arrangerar varenda år. Älskar att leverera helhetsproduktioner i form av evenemang där man kör liksom hela faderuttan från början till slut.